tillsammans med. Det blir svårt att synka det här. Ja, ungefär. Det behöver inte göra någon super... Men sätta på lamporna. Jag vet inte om lamporna hinner tända på det alltså. Men alltså, sätta på lamporna. Ja, det gör jag inte. Det är ganska kraftigt. Men det där är inte den första rullningen du vill få nu. Egentligen. Nej, alltså, nu ändrar jag i moment 21. Ja. Som ser ut så. Ja. Nu låg ju fejden på noll där. Ja, länge... Nej, nu är det 20. Ja. Ta 21 på. Jag ändrar i 23. Jag har träffat lite till exempel. Vi får se. De har samma skitbild nu. Det kan jag inte. Dit nu. Nej, tack. Alltså... Nej. Alltså, den hinner inte ens reagera på den. Men sett kortare tid, liksom. Jo, men jag har 0 sekunder nu. Lampan är för slö, liksom. Ja, men shit. Men då är det inte så mycket att göra, liksom. Fast alltså, det är inte det mer i andra momentet när den ska skriva ut. Prova låta mina tänder på kolla vad den hinner med i. De där tiderna framme är ju för snabbt. Ja. Det blir bara snabbt. Alltså, flashar de så går de ju mycket fortare för det. Ja. Nej, det är så att vi får inte lära oss att göra nästan under utsläpp. Nej, på slutet går det. Vi kan börja att gå så litet värde. Liksom. Ja, det verkar så. Nej. Det kommer att sitta utfällning och satsa att göra det kanske så mycket. Så att om det